Tack. Då kallar vi upp Cedric. En ny typ av batterier. Och det är svenskt och det är fint. Och det är... Ja, varsågod. Hej allesammans. Det är otroligt roligt att få vara här och träffa alla. Jag heter Cedric Wiberg och jag ska presentera organiska flödesbatterier. Vi ser då att vi behöver otroligt mycket batterier i framtiden. Om vi ska ha sol- och vindkraft för hela slanten så kommer det finnas tid och platser där solen inte skiner och vinden inte alltid blåser. Det här är ju bara på Öland som det faktiskt alltid blåser. Så vi tittar på en lösning där man kan ha batterier som inte baseras på någon av de här metallerna som finns ofta. Litium, nickel, kobolt och vanadin till exempel. Fluor och mangan är ju, ja, inte så kinkiga då kanske. Men vi tittar på att ha batterier som bygger på kol, väte, kväve, järn och syre istället. Så alla de här tidigare presentationerna har ju varit supersmarta lösningar med AI och IT och sånt. Medan vi istället tar en befintlig teknologi som heter flödesbatterier som finns idag på marknaden. Och några av världens största batterier är flödesbatterier idag. Till exempel så finns det ett i Kina på över en gigawattimme som är ett flödesbatteri. Men de här flödesbatterierna bygger ofta på vanadin som är en tungmetall som kommer från Kina eller Ryssland. Så vad vi gör är att vi tar de här flödesbatterierna som finns och då byter vi ut elektrolyten mot en organisk elektrolyt istället. Så ni ser en bild här på ett flödesbatteri. Det finns två tankar, positiva och negativa elektrolyter. Och det är här som energin sitter i batteriet, i och med elektrolyterna. Och det är också elektrolyterna som kostar kanske 70% av totala systemkostnaden. Och det är även här mycket av klimatpåverkan. Och sen så har man pumpar, så man pumpar med elektrolyterna in i en cell. Och det är här man kan ladda ur batteriet. Och ju mer tankar man har, desto mer elektrolyt så får man mer kilowattimmar. Och ju mer celler och stackar så får man mer kilowatt, som är helt frikopplat därmed. Och fördelen här är att när vi har organiska molekyler så har inte vi någon råmaterial som kostar så mycket pengar, utan ju mer vi tillverkar av detta, desto billigare det kommer att bli i all oändlighet egentligen. Så vi kommer aldrig ha någon materialbrist, till exempel om man ska gräva ännu djupare gruvor i Kina eller Kongo eller så. Så för fastigheter så är det här käckt för att vi bygger då på vattenbaserade elektrolyter, så det är omöjligt för våra batterier att brinna, explodera. Och vi har neutralt pH som inte är frätande. Och tillverkningsprocessen är av organiskt material och vi tittar på att kunna binda koldioxid i vår tillverkningsprocess så att vi är lite klimatkompenserande. Och när vi kommer upp i tillräckligt stor skala, vilket är om kanske 2 år, så kommer vi ligga riktigt bra i pris också. Så grundades 2019 av mig då jag forskade på Chalmers tekniska högskola på detta. Och fortsatte sen forska på ett par till universitet, bland annat Åbo universitet. Så det var kul att höra om det där torget, för det brukade jag kata över på vägen till jobbet. Och just nu i juni så håller vi på med en 4 kWh pilotdemonstration för att visa att man kan verkligen ta vår elektrolyt och sätta den i kommersiellt tillgänglig hårdvara och att det funkar. Och någonstans mellan 2020 nu och 2025 så ska vi lansera på en större marknad och komma ner i pris då ungefär till 800 kronor per kilowattimme är vad vi lovar våra investerare. Men vi är ju ett startup så nu får vi ta vad vi säger med lite nypa salt. Så då tittar vi på att när vi ska ha mycket förnybar energi så kommer ju priserna vara mycket mer volatila. Och man ser att IEA säger då, alltså internationella energirådet säger att vi kommer behöva komma från praktiskt taget inga batterier idag till upp till 700 gigawatt installerad effekt i 2030. Jag går lite snabbt för jag tror att jag har lite ont om tid. Så vad man kan göra med våra batterier är då samma som alla andra batterier. Självförsörjning, kapa effekttoppar, köpa billigt, använda senare och också få till en snabbare nätutbyggnad. Till exempel i Stockholm att bygga nya elnät kan vara otroligt kostsamt och ta väldigt lång tid. Man kan också tjäna pengar på batterier genom att handla på frekvensmarknaden. Men så kommer det också komma kapacitetsmarknader på precis samma sätt som frekvensmarknader. Och det här är något som växer ganska mycket nu. Och sen arbitrage, att man helt enkelt köper när det är billigt och säljer när det är dyrt. Och så tittar du på en studie med The Village som är en bostadsrättsförening i den fantastiska Electricity. Och då fick vi timdata för ett helt år från elförbrukningen av The Village. Och det ser ut så här ungefär, att på kvällen så går det till 75 kilowatt och sen upp till 200 kilowatt på dagen. Och väldigt kontinuerligt, väldigt, väldigt cykliskt. Så då gjorde vi en simulering hur vi skulle kunna använda vårt batteri. Och så ser ni att elpriset i den här gula linjen, precis,
Så det går ju upp och ner otroligt mycket. Just förra sommaren var ju extremfall när det gick från 0 till 8 kronor. Så det var lite så generös bild vi valde här. Men själva principen är ändå samma. Att vi laddar kanske under 6-7 timmar på dagen när solen skiner väldigt mycket. Och sen så laddar vi ur när elpriset är dyrt och alla kommer hem från jobbet och ska kolla på tv. Så gjorde vi det här under ett helt år. Så det är inte bara under de här fantastiska sommardagarna. Och kunde se att om elkostnaden var kanske 2 miljoner under det här året, om man räknade med spotpriser, vilket är kanske oklart om de faktiskt betalade. Men om vi tittar på att lägga in ett 400 kWh flödesbatteri med vår teknologi och 75 kW, så lite olika kapacitet- och effektförhållanden från litiumjonbatterier, så kunde vi komma ner med att spara 300 000 kronor i elkostnad per år. Och få en återbetalningstidpunkt för 4 år, och det skulle motsvara storlek på batteriet som det tar ungefär parkeringsplats. För våra batterier är då mycket större och tyngre än litiumjonbatterier. Utbyte mot att de kanske är lite billigare då, förhoppningsvis. Ett annat alternativ är att man har ett större batteri och också får in lite solkraft, solpaneler där. Och då ökar investeringen och återbetalningstiden också något, men man kan få ner sin elkostnad en hel del och självförsörjande grad på nästan 50%. Vi håller på att jobba med att få lite pilotdemonstrationer på plats, och vi har fått otroligt härligt intresse från flera. Så jag är glad att säga att nu vill jag egentligen bara få ert intresse av att följa oss framöver. Så vår produkt vid 2025 skulle vara en container ungefär. Alltså en standard 20-fots container med en kapacitet på 230 kWh. En effekt på runt 30 kW energieffektivitet, som något lägre än litiumjonbatterier. Men ganska lång livslängd, 10 000 cykler eller 10 år tittar vi på. Och det här skulle då kunna kosta ungefär 1 miljon. Så om ni tror att det här skulle kunna vara intressant i framtiden, någonstans runt år 2025, så skulle det vara otroligt roligt om ni ville följa oss på LinkedIn. Ni ser adressen där, eller också bara skriva till vår infoadress, så skickar vi jättegärna nyhetsbrev till oss. Till er, förlåt. Behöver inte skicka till oss själva. Ja, så tusen tack för att ni lyssnade.